i den här videon så, alltså kan ni gissa vart vi är? Nej, det kan jag inte. Nej, men vi är i Ullared. Vad var det där för något? Vi är i Ullared och vi ska sova i 2 nätter. Så vi ska sova i sån här, i sån här hus. Vi har precis kommit fram. Och nu ska vi bara till Nalva och grejer. Sen ska vi gå till Gekås. Varför gör jag så här? Ja, nu ska vi med en kompis som är här. Så vi ska gå och möta upp henne nu. Eller hennes familj. Sen skulle de bada, men jag vet inte om jag vill bada. Så jag har bara kläder på mig ifall jag ska bada. Men jag vet inte. Men sen ska vi gå in till Gekås. Så att ni får hänga med på det. Här är mitt rum och min mosters rum. Min moster kommer snart. Och där är toaletten. Och där är ingången. Jag kan göra en house tour sen. Men jag tänker att jag återkommer snart. Ellas. Du har använt det sitt jättebra. Om vi hittar utmaningar. Oj. Okej, Kossi, eller vi har varit här länge. Vi, eller jag är en kompis. Jag har köpt lite grejer, eller jag har köpt rätt så mycket grejer ändå. Nu ska vi gå igen. Vi ska gå. Det här gick ju bra. Oj. Nu ser han väl bara kunna stå där, eller? Vi åkte ner trapporna. Vi hade bara precis gått på. Då var det en stockknapp. Och jag fattade inte. Jag trodde man skulle trycka ner stockknappen jättelångt ner. Så jag typ tryckte lite. Och då stoppade den banan som man fick upp. Med alla mövel var det. Så att vi alla fick gå upp med sina rullvagnar. Hallå, där var det. Vi kör vi. Oj, sportbaren och ska gå in. Nu är vi oss. Nu är vi busiga. Mamma! Åh, de här. Har inte du en sån här klocka? Du har en, har du en sån? Det är hon. Är hon där igen? Mm. Hon värmer välling. Hon värmer välling. Åh, den här, oj. Nej, den var inte så snygg. Men... Ja. Mikro, 500. Kan vi köpa? 600. Nej! Oj! Kan jag ställa den där, va? Ja. Det så... Oj, det såg man oss i spegeln. Den var jätteful, jättefin. Den var väl fin, eller? Så nu är vi hemma från Gekås och klockan är 8 på kvällen. Och nu ska jag göra en haul. Först, jag har köpt lite grejer till min pappa som vi ska ha med min pappa. Och så vi börjar med det. Min kompis sitter där. Först har vi köpt glas, så här 6 stycken glas. Alltså, jag köpte ju 2 stycken. Ja, 2 stycken. Och det blev 69,90. Mm. Tillsammans, en kostar 35. Och sen har jag köpt tvålar. Vi köpte tvålar. Det var 2 stycken, 25,90. Ja, så här. Sen köpte vi en parfym. Den kostar 49,95. Ja. Och nu kan vi börja med mina grejer då. Jag har det i den här kassen.
var lite. Nej. Vi kan börja med jag köpte mobilskal. Alltså nu när varför jag köpt iPhone X-skal så är det att jag ska få en ny mobil. Så att jag har köpt ett genomskinligt och det kostade... Det kostade 69 va? 95. Mm. Ja, så typ 70 kronor då. Mm. Det är bara helt så här gummi, ja, helt genomskinligt. Sen köpte jag det här. Och det kostar 149. 149. Och sen har jag köpt. Okej, där gick det med filmen, men jag köpte BH. Mm. En kostade en vit och en svart. Och det är jättesnitt för det är spett, eller såhär, spetsar. De kostade 59 och 95 kronor köpt. Ja, så jag köpte två stycken. Sen, det här köpte jag hem till mitt pappa, eller rummet hemma hos min pappa. Det är såhär, jag ska dra på kuddarna. Sammetkuddar. Ja. Det var två stygna, 99 och 90. Ja. Så en kostar 50 kronor. Ja. Så att, sen köpte jag så här våtservetter. Ja. De kostar 6,95. Ja. 6 kronor bara, så det är lite billigt. Nu köpte jag en ansiktsmask. Så här, peel-off. Och den kostar 8,95. Ja. Och om ni undrar, jag och min kompis sov över natt eller kväll. Så att, alltså hon sov också i en stuga lite längre bort. Så vi kanske ska sova över. Och då tänkte vi att vi kunde ha lite spa-kväll. Så att då, ja. Och sen köpte jag ett löspuder. Så här. Får se vad det heter. Förlåt om det låter i bakgrunden, men det är min mamma och lillebror och pappa. Jag tror att det är det och det kostar 69,95. Mm. Ja, så 70 kronor kan man säga då. Sen köpte jag två stycken sådana här Nutella-grismojser. Men jag har ätit upp en, så att ja. Två stycken, 23,90 och de kostar 11 kronor styck. Ja, och sen köpte jag en grej kvar. Jag köpte en luftmadrass, för jag tänkte att jag brukar jätteofta sova så här, jätteofta, men så här typ när man sover i tält och så, och du kanske överlattar på något ställe, jag vet inte, det kan vara bra en luftmadrass. Och jag köpte en här liten som en kan sova på, och den kostade 79,95. Mm. Varför gör jag så här? Då? Men det var allt för, alltså, halen, eller vad man säger, haulen. Och det jag som jag köpte för mina egna pengar. Mina egna pengar. Mm. Det kostade 600. Jag köpte för 641 kronor. Och sen det jag köpte till min pappa, det gick på 145 kronor. Så att, varför gör jag så här? Mm. Okej, okay, så att jag kommer filma lite till ikväll för att jag och min kompis ska åka iväg med min lillebror till en lekpark som är här borta. Så jag kanske ska filma lite på lekparken. Det kanske är roligt. Ja. Hejdå. Jag tycker det är roligt. Ja, jag kunde hänga här igår. Oj, nu går det bra här. Så vi har grillat och så, för det är massa kompisar här som vi känner. Som jag har grillat med. Och sen jag och min kompis visar ut och åka airboard. Klockan 11:30 på natten. Så det är lite så mörkt ute. Eller hon är 11 typ. 11:30 och sådär, så vi den. 11:30. Så nu ska vi iväg och åka. Ja. Så att jag går. Alltså jag har liksom bara på mig. Och det är typ fulla folk här. Du bara drar iväg. Jag har på mig. Ja. Men hämta den då. Nej, men jag kan inte bära den. Men åk förbi och hämta den då.
Jag har liksom på mig bara skinnbyxor. Fy fan vad stelt. Jag har bara skinnbyxor. En kan vi liksom inte röra. Okej, men du ska ju åka och hämta den.